Ryssland har invaderat Ukraina. Vi ska prata om de geopolitiska konsekvenserna. Och vi ska också ta en titt på vad man kan göra med sina aktier i det här läget. Vi har med oss Henrik von Sydow. Ganska oväntat det här ändå, va? Ja, det är ett scenario som har funnits på bordet för investerare. Men det är tveklöst så att det här är det värsta scenariot för marknaderna. Det här ser ut som att vara en storskalig invasion, kanske till och med en fullskalig invasion. Svårt att få klarhet just nu, men det ser ut som att det är ryska attacker både i norra Ukraina, södra Ukraina och östra Ukraina. Så att det är en större skala på invasionen än vad jag tror många faktiskt befarade och fruktade. Joe Biden, USA då och EU, världen har fördömt det här, men ändå, det verkar inte som det spelar någon roll, eller? Nej, det här är ju möjligen också då ska man säga det är ett nytt beteende från Putin. Vi har ju tidigare sett då agerande och annekterande, men då har det varit mycket mindre risktagande från den ryska presidenten. Det har ju varit små välkalkylerade risker. Det Putin gör nu bryter ju hans opus operandus, så att säga, modus operandi, alltså hur han beter sig. Det han tar ju mycket mycket större risk än vad han har gjort nu. I vilket svar det här riskerar att få, han tar ju också större risk i den bemärkelsen att han faktiskt hade en del i sitt tal i natt som ju var hotfullt också mot omvärlden. Passa er, intervenera inte det här för då får ni se på svar som ni aldrig tidigare har sett. Nej, det var väldigt hårda ord där. Det är det. Vad kan man tänka, hur kommer Kina agera i det här då? Ja, jag såg någon hastig kommentar på att Kina i praktiken accepterade det ryska agerandet. Vi har ju sett tidigare från det stora mötet som var precis före OS hur Putin och Xi har en dialog på det här. Det kan väl tala för att det blir mer av ett ekonomiskt utbyte kopplat till det så centrala energimarknaden mellan Kina och Ryssland. Särskilt om vi får ett stort sanktionssvar från Europa och USA. Mm. Men då, hur får marknaden klarhet i vad som händer? Men just nu är det ju precis just det som är bristen. Svårighet att få klarhet i detta. Jag tror att marknadsaktörer tittar nu efter hur långdraget, hur utdragen blir den här konflikten. Investerare kommer titta på vad är de finansiella svaren, vilka sanktioner kommer på plats från Europa och USA och också vad är ryska motsanktioner på de svaren eller motåtgärder kanske man ska prata om då. Helt centralt är förstås att säga vad får det här för implikationer på kanske framförallt den europeiska energimarknaden. Mm. Och vi ser ju, om vi tittar på börsen här då, vi ser breda börsfall. Ja. Vad finns för buffertar egentligen i portföljerna för det? Det är svårt att hitta buffertar på börsen just nu. Så är det, utan det är buffertarna mot den här sortens händelser finns ju ofta då utanför aktiemarknaden. Och då handlar det om att ha det som vi ofta pratar om, att ha en väl differentierad portfölj. Råvaror, metaller är viktiga, det som kallas för alltså tillgångar som inte är så utsatta för det här. Du kan titta på guldet, du kan titta på amerikanska dollar, du kan titta på japanska yen. Det där är ju inslag som faktiskt ska finnas i en portfölj som nu erbjuder buffertar och skydd mot börsfallen. Mm. Vad kan man säga om prissättningen på risk? Alltså, vi kan ju se det i de kursreaktioner vi har sett före dagens händelser att marknaden har haft lite svårt att prissätta geopolitiska risker i den här marknadsmiljön som i övrigt präglas så mycket av att vi är i en inflationsmiljö och en miljö med snabbt stigande räntor. Det har vi ju inte varit tidigare med de här geopolitiska händelserna och riskerna, utan det har ju snarare varit en situation då där centralbanker, både framförallt Fed men också ECB, har kunnat rycka ut och komma till marknadens stöd. Den logiken har vi inte längre, utan nu är det tvärtom. Att vi är i en investeringsmiljö där räntor är på väg upp, inflationen är på väg upp. Då blir det mycket svårare för centralbanker att ge stöd. Så att det där gör att marknaden har kanske glömt bort hur du traditionellt sett prissätter geopolitiska risker. Vi har sett en väldig osäkerhet i hur man bedömer den här situationen. Också för kursfallen idag förstås. Mm. Jaha, det är ju väldigt klurigt. Och, inget stöd från centralbankerna kan man tänka. Kan man tänka att det här kommer att skjuta på räntehöjningar i alla fall? Ja, man kan ju säga att det här är en geopolitisk kris som ju har en närmare koppling både till kanske framförallt många europeiska börsbolags vinster genom energimarknaden. Det har också en koppling till den globala konjunkturen om energipriset nu sticker upp. Det har en koppling också till inflationsfrågan om då återigen energipriser sticker upp här. Så att det finns ju många frågor här som är rätt nära europeiska, framförallt europeiska börsbolag. Mm. Så vad ska man göra med sin portfölj idag då?
Ja, vi får nu se vilket marknadsmönster vi får. Vi kan... Kan man säkra väl få... Nej, men jag tror att de säkra hamnar vad de jag nämnde. Att ha buffert där i sin portfölj. Det är det som är skyddet mot det här. Sen tycker jag att man ska vara vaksam på nu då, vilket marknadsmönster ser vi. Är det mer så att investerare nu säljer på tillfällig styrka och snarare det än att man köper på svaghet. Vi får se. Det kommer alltid finnas köpare som nu köper idag, men samtidigt kommer nog många småsparare också bli oroliga och kanske lämna innehav, lämna fonder och så vidare. Vi får se vilket handelsmönster vi får. Mm. Jag har varit här tidigare och pratat om att vi redan inför det här var rätt försiktiga. Med, ja. Något mer försiktiga än vi brukar vara vad gäller vår exponering mot aktiemarknaden. Mm. Så ta det lite lugnt och avvakta och se vad som händer. Ja, det tror jag. Det kommer att ta och räkna med att det här kommer bli en wobblig börs framöver. Det kommer nog ta tid just innan man får klarhet om hur den här krisen spelas ut och vad som blir svar och motsvar på det. Mm. Stort tack för att du kom hit, Henrik von Sydow. Tack så mycket.